Hej kära bloggläsare och YouTube-tittare. Ja, den här dagen har varit ganska mycket jobb och sånt där. Och sen nu på kvällen så tog jag en promenad eftersom att jag somnade i soffan. Hur som helst, när jag kom tillbaka så hade Eurovision Song Contest delfinal 1 eller 2 eller 15 eller vad det nu är. Och gud så mycket skit det finns i årets tävling. Det finns några små trevliga bitar, men så finns det fantastiskt mycket skit. En utav dem var ju några små politikernissar. Alltså det är typ så här komiker i ett visst land och de har någon så här. Men alltså sånt funkar inte Eurovision Song Contest. Man ska inte göra så. Det är ajabaja, fy. Man gör det bara inte. Och sen som liksom toppa över det där numret så sjunger de inte ens på engelska så man förstår vad de menar, utan de står där och viftar de med någon jävla megafon och man bara, men fuck you! Jag förstår inte vad du säger. Kan du sjunga så att jag förstår då åtminstone, så jag kan förstå humorn, så kanske det blir lite bättre. Sen så läser jag också nyss en nyhet om att Mysteriet på Greveholm ska få en uppföljare. Och jag kände bara så här instinktivt, det där är ett aprilskämt som inte ens är bra. Och sen så kollar man och så inser man att det är inte ett aprilskämt. Och då blir man lite glad och väldigt oroad, eftersom att det innebär att den julkalender som ligger stor del av svenska folket närmast om hjärtat ska de alltså göra en uppföljare på. Och det är faktiskt inte helt lätt. För det är så mycket som ska klaffa liksom. Det ska klaffa att det är de här spökena. Alltså det ska liksom vara Sven Ahlström och Pierre Lindstedt som ska spela de här liksom. Staffan och sån. Det är liksom så det ska vara. Det ska vara på Jularöds slott nere i Skåne. Det ska vara så. För det var så i första. Det är massa sånt som är. Sen att barnen antagligen kanske inte kan vara med, för de är typ 15 år äldre nu. Det är ju en sak. Men det är liksom de grejer som kan vara, ska vara. För att publiken i princip kommer att kräva det. Och då är frågan hur de liksom jobbar runt omkring det. Och det intressanta för alla som älskar det, Mysteriet på Greveholm. Eventuellt, om jag läser rätt, så kan det sändas som kalender. Jag kan ha fel på den punkten, men det låter ju ännu mer spännande. Och ännu mer riskfyllt. Kära bloggläsare och YouTube-tittare. Som ni kanske märker så gör jag mina videobloggar på ett mycket enklare sätt med lite enklare teknik nu. Men det är bara därför att det är enklare. Jag behöver inte rigga en kamera, jag behöver inte rigga ljus, jag behöver inte rigga en mic. Utan jag kan bara liksom klicka, starta och så kan jag prata till er. Och det kan göra att mina videobloggar kommer lite tajtare emellan. Det behöver inte ta sjukt lång tid emellan. Även fast det gör det fortfarande. Oj, mail. Ha en bra fortsatt vecka så syns vi snart igen. Hej då! Fan! Där. Okej, nu. Hej då!